fiasko, sjöng publiken. Och artisten gav dem en applåd. Arrangören stod i kassan och hade inte råd och pynta hela gaget till alla som var där. Det är bara konstatera att det inte är affär i det här. Ekot i lokalen slog tillbaka rakt i truten på en. När artisten började prata i sin mikrofon. Han sa jag vill förära min avskedskonsert till den delen av publiken som inte är just här eller där. De svarar inte på mina mejl. De ringer inte upp när jag ber dem. De får aldrig höra det farväl jag ger dem. Farväl till ingen som visste något om vad. Farväl till ingen som läste denna rad. Farväl till ingen som hörde på en vals. Farväl till ingen alls. Sista någon såg av artisten var utanför arbetsförmedlingen. Och i logen låg en lapp där stod farväl till ingen. Farväl till ingen som visste något om vad. Farväl till ingen som läste denna rad. Farväl till ingen som hörde på en vals. Farväl till ingen alls. Farväl till ingen som visste något om vad. Farväl till ingen som läste denna rad. Farväl till ingen som hörde på en vals. Farväl till ingen alls. Farväl till ingen. Farväl till ingen. Till ingen.